Hej och välkomna till Brohjorts hus och vinterns utställning med Birgit Broms. Jag heter Adam Rosenqvist och har varit kommissarie för utställningen. Och idag så ska vi göra en liten kort temavisning om Birgit Broms arbetsprocess. För en viktig del av den här utställningen har för mig varit att försöka ge en inblick i den väldigt tidskrävande arbetsprocess som Birgit Broms hade. För här bakom mig har vi 13 skisser och collage som var utgångspunkten för Broms. Processen började ofta med såna här väldigt små skisser. Inte sällan var de små som frimärken till och med. Och där så testade hon olika lösningar för kompositionerna, och det var vanligt att hon gjorde 3-4 olika testkompositioner för varje målning. Först efter det så gick hon över till akvareller, en lite större collage, då hon utgick från en eller två av de skisserna som hon hade gjort. Hon omförhandlade och justerade kompositionerna i collagen och akvarellerna, och först efter det så började hon lägga oljefärg på duk. Och Broms var en väldigt fokuserad och noggrann konstnär som jag förstått det, och det var inte ovanligt att hon kasserade, alltså helt enkelt slängde dukar som hon inte tyckte var bra nog. Och enligt henne själv så gjorde det att utställningstakten hölls nere. I regel så ställde hon inte ut mer än 13 målningar vart sjätte år. Och det man ser i de här verken bakom mig tycker jag är precis hur prövande och lekfullt arbetet är i det tidigaste skedet. Det finns en intensitet och en glädje i många av de här kompositionerna där man verkligen känner hur trygg hon är med sitt motiv. Man märker att hon har lagt sina 10 000 timmar på arbetet, och redan här i det första skissstadiet så är det en ganska hög verkshöjd. Och många av de här är dessutom signerade, vilket pekar mot en annan viktig sak i den senare produktionen. Nämligen att gränsen mellan förarbete och färdigt verk är väldigt flytande. Kollar man på den här utställningen genom våra digitala visningar så kommer man märka att collagearbetet följer med hela vägen, och att det finns en väldig likhet mellan skisserna å ena sidan och collagen och akvarellerna å den andra. Och där tänker jag att vi tackar för att du har lyssnat.